Hjärtligt välkomna till det här avsnittet av Studio DV som kommer få en väldigt tydlig fotbollsinriktad prägel. Vi har 10 fotbollslag som ska ut i helgen och mötas i 9 matcher. Djurstad och Södra, vi möts ju i en derbykamp och vi kommer att gå igenom alla matcherna. Vi kan väl börja med ett av våra 2 bästa lag. De befinner sig på samma nivå, Vimmerby IF här och Vimmerby IF dam. Om vi börjar med damerna som slåss som seriesegern fortfarande, får man väl säga. De möter i helgen Madesjö hemma. Vad tror du om den matchen? Vad tänker du kring den matchen? Vimby kommer ju, eller ska ju givetvis vinna den matchen stort. Otroligt klumpigt av Vimby att sätta sig i den här situationen, tycker jag. Man hade ju en jättechans och satt i förarsätet och alltihop. Skulle bara vinna alla matcher som var kvar. Tappa poäng hemma mot Runstein Möckleby. Jag bevakade den matchen och det var ju alltså en kavalkad av missade målchanser. Ja. Det var helt otroligt. Det var lite så det såg ut i början av säsongen för Vimbys damlag. Då tappade man en del onödiga poäng trots att man var bättre och skapade mycket chanser. Jag var helt övertygad om att de skulle vinna de här matcherna som var kvar. Så att, ja, det var lite synd och nu måste man ju förlita sig på andra lag. Och det laget man får förlita sig på är FC Oskarshamn. De möter ju båda de här topplagen, typ Södermö och Glömminge. Men ja, Vimmerby har nog spelat bort sin chans. Det känns så. I helgen kommer de nog vinna rejält. Oskarshamn har ju, nu i helgen möter man Södermö, möter man först nästa helg. Och nu i helgen möter man Glömminge. Så det är verkligen, Vimmerby får hoppas att kanske Matilda Engström där kan rädda sina gamla lagkamrater. Vem vet vad Matilda kan göra, men jag tror säkert att de kan kanske ta poäng av Glömminge, men Team Södermöre känns starka. Södermöre och Vimby tycker jag känns som de bästa lagen i serien. Men hur bra är Södermöre? Är det svagt av Vimby att inte ha en egna händer, känner du? Eller har... Nej, jag tycker det är ganska svårt att säga. Jag menar, vi ska ju inte sitta och tro att vi har koll på alla spelare som Team Södermöre har i sitt lag. Det jag tycker är att Vimby har ett bra lag och att man absolut skulle vara med i toppen, och det är man ju faktiskt. Hur svårt tror du Daniel Olsson har att somna kväll? Han tänker väl på den här Runsin-Möckleby-matchen fortfarande? Vi pratade lite om den innan förra matchen där och det kändes väl inte som att han hade släppt den riktigt än. Och det kan man ju förstå. Men om man vinner i helgen, tror du att man fortfarande har chansen då att kunna fixa det här? Eller hur känns det? Alltså det är ju ändå bara en match som måste gå åt pipan för både Team Södermö och Glömminge. Så jag tror ändå chansen kommer leva hela vägen. Den svåraste matchen Vimmerby hade kvar var ju Emmaboda förra helgen och den vann de ju stort. Så att den här poängförlusten mot Runstein Möckleby är oförklarlig. Om vi byter till det andra laget som huserar på Arena Sigos och i gult och svart, Vimmerby IFs herrlag, så åker de till Motala i helgen för match mot Motala AF. Vad tänker du där kring JC och hans grabbar? Ja, vad ska man tänka kring det laget som man trodde egentligen ganska mycket på innan säsongen, men det har ju knutit sig helt och hållet. Och jag har ingen bra förklaring på varför egentligen. Jag tycker att de borde vara högre upp. Jag tycker att de har gjort en svag säsong. Nu vann de mot Södertälje. Otroligt viktig seger. Och den, jag tror det kommer räcka för att rädda dem, för jag tyckte inte att Södertälje var särskilt bra. Och det är ju de i första hand. Sylvia kan också utmana eventuellt. Ja, Vimmerby har ett par bra hemmamatcher kvar också. De har både Sylvia och Smedby på hemmaplan. Och det känns som att de har ett bra läge. Men mot Motala är helgen borta, tror jag nog inte på någon poäng. Motala har ingen bra säsong bakom sig. Oväntat dålig kanske. Ja, kanske. Svårt att säga. Man har ju så dålig koll på de här Stockholmslagen i grunden. Och det händer otroligt mycket i dem under sommaren och så. Men Motala har ändå varit lite av ett jojo-lag kanske också. Mellan 2 och 1 och var ändå stabilt i ett år sedan. Och det känns som ett lag Vimby har svårt för. Så det blir nog tufft. Du räknar med 0 poäng där då? Ja, det får väl vara mitt grundtips. Står du på något annat? Nej, jag ska inte säga något annat heller faktiskt. Men vad tror du vi kollar på hela? Det är en par matcher kvar faktiskt, en hel del matcher kvar. Kan Södertälje kliva om Vimmerby, eller säkrade man nästan, känner du? Alltså på något sätt att det här släppte för den också. Att man kan. Men det kan ju vara så också att det verkligen gjorde det. Nu har de slagit Huskvarnet i Ukonetlag på hemmaplan. Man slog Södertälje i en väldigt viktig match. Konjas spår för en tid sedan också, men det var ju ingen match egentligen. Nej. Men absolut kan det vara så viktigt för Vimby att man har börjat vinna på hemmaplan, känner jag. För det har varit ganska svaga och det kan rädda dem. Det är absolut inte klart, det vore ju korkat att säga. Men känslan är att Vimby klarar det här. JC sa ju i början av säsongen att det här var den bästa upplagan av Vimby IF, att
att han sa ofta att många vi är bättre än de här, sa han ju i början av säsongen. Mm. Vad ser du någon? Du sa det innan att du inte ser någon förklaring, men någon någon förklaring måste ju finnas till att det inte har gått bättre än så här. Ja, alltså jag är truppen för alltså är den inte tillräckligt bred truppen. Svårt att säga. Wimby har ju många år haft mycket problem, tycker jag. Det har varit mycket skador och sjukdomar och så. Och då är nog inte truppen tillräckligt bred. Sen var det väl en väldig chansning att gå in i säsongen med egentligen en forward. Mm. Rickard Turesson. Som jag tycker har gjort en bra säsong. Men han är inte den där målskytten längre på samma sätt. Han är otroligt bra på andra saker. Och det tycker jag var en chansning. Nu har man satt upp Carlo Borrancho och det är en fantastisk spelare, tycker jag. Mm. Han har gjort en hel del mål. Men ja, svårt att säga. Man kan ha varit så att man bara kom in i en ond spiral och att man inte kom ur den. Det har känts väldigt bra i laget, det man har hört och pratat runt. Det har varit positivt och så, men ändå har det inte blivit poäng. Mm. Men att det skulle vara den bästa upplagan av Vimmerby, det håller jag ju inte med om. Då tycker jag att förra årets upplaga var bättre. Mm. Med Simon Alexandersson bland annat. Ja, Simon Alexandersson, en skadefri och duktig Niklas Nilsson. Mm. Till exempel, då hade Sebastian Svensson. Ja. Ted Åström Ålberg var med hela säsongen. Mm. Danne Gustafsson. Bränna. Mm. Ja, så jag tycker nog att den var bättre. Sen ser ju JC det förmodligen på ett annat sätt. Mm. Han har ju andra parametrar han går efter. Så är det. Så att för han kanske det här är den bästa truppen. Mm. Och för oss journalister kanske det inte är. Nej, så är det. Men han har i alla fall faktiskt varit väldigt trygg i sin trupp, JC. Mm. Han har ju aldrig vacklat på den punkten. Nej, han har stått stadigt. Det tycker jag är en styrka. Mm. Trots att det har gått dåligt så har han ju trott på dem. Mm. Och det kanske är det som ändå gör att det vänder till slut nu. Vi fortsätter väl på det gulsvarta spåret. Mm. Det är mycket sådana lager. Mycket gulsvart. Ja, och går ut till Gullevån. Är det ju på lördag. Ja. Gullringen Ängö. Mm. Är Gullringen med i det här igen efter den överraskande segern borta mot Hovmantorp? Ja, Gullringen går ju uppenbarligen aldrig att räkna ut. Nej. Och det är ju något som sitter i väggarna där ute. Det är ju helt solklart. Oavsett vad som händer kan man nästan aldrig räkna ut dem. Men, ja. Nah, jag tror inte de har styrkan riktigt för att klara det. Nej, Ängö har ju ligger trea med 33 poäng och Gullringen är ju en bra bit i tabellen på 24, men det är ju så otroligt tajt. Det är ju det är 6 poäng upp till kvalplats, va? Ja, det är 5 lag inom 3 poäng som har inom 3 poängs radie där. Oh. Ja, 6 poäng upp till Västervik också och de har Västervik i matchen efter den här. Mm, Västervik på bortaplan. Ja. Och Västervik har ju ganska svårt spelschema. Mm. Men ja, det är ju ganska många lag som ska passeras på vägen också. Mm. Och Gullingen ska förmodligen gå rent. Den förhoppningen ska vi nog inte ha. Nej. Eller vad känner vi? Nej. Är de redo för det och heller det här nya? Nej. Klivit upp direkt. Min åsikt är nog att det sämsta Gullingen kan göra det är att gå upp i division 3. Mm. Det kan ju låta otroligt tråkigt och ledsamt på alla sätt och vis, men De har ju ändå byggt på något nytt, en ny trupp, och de här spelarna är inte klara för division 3. Utan går man upp och vill vara med, då måste man byta ut många spelare. Mm. Utan då kanske det är bättre att spela i division 4 ett år och till då. Den nya fyran och hoppas att, ja, att man kan bygga på det här laget. Men om vi säger att Vimmerby inte har en jättebred trupp, vad har då Gullringen? Nej, Gullringen har ju ingen bred trupp, det kan man ju inte säga. Var du förvånad att de lyckades vinna där i Hovmantorp? Ja. Då saknade så många tongivande spelare. Simonsson, Kassis. Ja. Kassis var med, men Simonsson var borta. Ja, det var en hel del borta. Mm. Men ja, de har någon styrka i laget ändå. Och som sagt, när det ser som sämst ut för Gullringen, då vinner man. Vi vet hur det ser ut i våras. Då trodde man knappt att de skulle vinna en match. Och helt plötsligt bara radade de upp till Gullringen. Mm. Det finns något speciellt i klubben helt enkelt. Säg att de förlorar mot Ängö på lördag, kan vi räkna bort dem då i alla fall? Då tycker jag vi räknar bort dem. Ja, okay. Kan fånga det här, vi får se. Ja, vi flyttar väl ner en division ytterligare då. Där har vi två lag. Mm. Storbro och IFK Tuna. Ja. Mm, Storbro tog en ny chockseger får man nästan säga, ja. Senast borta mot Fågelfors. Jag måste ju passa på faktiskt att berömma Pelle Bäckman, ja. Tränare i Storbro. Han måste ju sitta inne med någon trollstav liksom som han vet. Taktiskt geni, Per Bäckman. Ja, verkar ju så. Samtidigt som han har spelare som verkligen, jag menar, Bäckman sätter ju upp taktiken, men han har ju spelare som köper den till 100%. Mm. Och de har slagit både Åseda och Fågelfors borta med 1-0. Två stentuffa matcher. Det kanske tillsammans med Hull så är det de bästa lagen. Fågelfors tycker jag är ett riktigt bra lag. Mm. Men på något sätt så hittar de ju vägar att vinna.
Och ja, senast var det Kim Wikström som avgjorde. Det var ju en rolig match helt, kan man säga. Så att, ja, det ser ganska bra ut nu för Storbro. Och Thomas Svensson har väl klivit in som en... Ja, gammal, kul. Ja, gigant i målet. Att se Thomas igen. Det känns som att han har haft matchavgörande roller i de matcherna faktiskt. Men nu är det ju faktiskt en riktig prövning för Storbro. Ett Stensjön som var stor favorit i att vinna serien, om jag minns rätt. Som inte tog en poäng i stort sett på våren. Nej. Men nu har de vaknat till liv och vunnit ett par matcher. Ja, vad har hänt där? Ja. Helt plötsligt är de bara 3 poäng från kvalplats då. Ja. Och, jättetuff match. Jättetuff match, men Storebro som sagt. Vi får se, det kanske är några till borta som Bäckman själv får spela den här matchen, men då kanske de vinner då också. Då får han ju precis som han vill. Då får han följa sin egna år. Och Tuna som har gått bra, får man säga. Ja, Tuna har gått för sig bra. Har Tranås hemma laget som ligger precis bakom dem i tabellen. De kan ju stort sett säkra nytt Division 4-kontrakt vid seger. Och det tror jag att man kommer göra. Jag tycker Tuna har gjort en bra säsong. Framförallt tycker jag att Tuna gjorde en jättebra match mot Hultsfred. Jag tittade på den. Och i paus fanns det ingenting som talade för dem. Och lyckas hämta upp 0-2 till 2-2 utan Anton Karlsson, utan Jesper Lett. Det är bra gjort av Tuna. Och det är inte ett Tuna man är van vid egentligen. Nej, för att vara elak så kanske det inte är det laget som man brukar prata om med största moralen så, och hämta upp underläge. Det är finess och så här, teknik och man pratar om. Individuell skicklighet ofta. Nej, det här var något helt annat. Och de låg faktiskt på till och med för ett ledningsmål. Och sen kom Hulse istället och gjorde 3-2. Då tänkte man att men nu är det ju kört. Men nej, de lyckades komma tillbaka igen. Och det var ju en moralstärkande poäng. Kan vi räkna med att både Tuna och Storbro spelar i Division 4 nästa år också? Ja, hoppas verkligen det. Tror du det? Ja, det tror jag. Jag tror det. Och det vore ju väldigt kul. Tuna, Storbro, Hultsfred och sen troligen Gullringen. Ja, så tror jag vi har väl haft en väldig rullians på spelare. Ja, det har haft som du säger, en väldig rullians. Det kändes ju som de hade mycket spelare som helst innan säsongen startade. Så har det ju inte varit riktigt under säsongen. Utan det känns som att det har varit ganska dålig träning sen det var upp sina håll. Och det är ju inte så där vi ensamma om. Utan det har det ju varit i andra klubbar också. Djurstad kanske inte har varit någon jätteträningsnivåer till exempel. Nej, det vet jag inget om. Nej, det är klart. Kanske inte har varit det. Men vad tror du? Södra Vi är ändå klara favoriter, känner du? Ja, men det tycker jag. Sen Djurstad är lite svårbedömda från match till match. Det kan komma hem lite spelare som bor på andra orter och så här. Men jag tycker nog att Södra Vi är favorit i matchen i alla fall. Och vinner de den så börjar det se ganska bra ut. Ja, då har man 24 poäng och då får man nästan säga att då ska det mycket till. Absolut. Men Djurstad, det känns som att de får nog ge upp den här säsongen och börja ladda om i sexan. De kan ge upp den här säsongen och vara ganska nöjda med att man i alla fall har genomfört den. Det trodde man ju inte i februari kanske, utan man får nog vara nöjda med att man överlevde och jobba vidare. Och hoppas att man kan fortsätta på den vägen. Släpper vi den derbykampen, då har vi faktiskt återigen, nu är det blått och vitt. Blått och vitt kör vi på. För Frölinge Brantesta SK, både här och dem. Herrarna möter Krokstorp borta. Jag vet inte om det finns så mycket att säga om Fröringens säsong. Så matchen betyder ju inget på det sättet för dem. Överhuvudtaget. Rumskulla spelar väl inte den här veckan. Men överhuvudtaget så har det varit en tung säsong för både Rumskulla och Fröringen. Ja, det var väl väntat också. De också lite svårt med folk på sin. Ja, Fröringen har det väl lite bättre kanske än andra klubbar. Men Rumskulla har ju haft jättesvårt. Jag brukar skämta med Thomas Eriksson där. Många år i lagledaren att det börjar bli dags för honom att spela och det verkar inte som det är så långt bort kanske så att... Hasse Larsson tog du till veckans helva med. Ja, Hasse fick en plats och det är kul att man ställer upp för klubbarna länge och väl. Han är 52 år. Men Thomas kanske slår den. Det håller strecket också så att... Ja, Rumskulla har varit med om den största förlusten bland våra lokala lag i våra fall. Jag ringde Thomas efter den matchen, jag satt i mållilla på en parkering. Trodde inte mina öron när han sa att han fick stryk med 18-0 men... Nej. Så kan det gå i fotbollens värld när man har lite ont av folk och möter ett bra motstånd. Så kan det gå, men det sköna med Thomas tycker jag är nu och varit alltid att han tar det med en klackspark men ändå inte, om du förstår vad jag menar. Han gräver ju inte ner sig för det utan han kämpar ju på med sitt Rumskulla. Det är viktigt för orten att ha ett fotbollslag kanske. Det är det. Och vi får hoppas att alla klubbar överlever för det är klart att det är många som är på gränsen. Men det brukar ju förskjutas lite från år till år, vilka som har det bra och inte.
Nu kommer vi från Fröding lite här, ja. Som vi skulle prata om. Men Fröding har vad tycker du om deras säsong då? Nej, ganska väntad. Mm. De tappade ju en del spelare. Och... ja, många gick till Gullringen där får man säga. Tångjuden, Niklas Gunnarsson har varit super i Gullringen ibland. Ja. Dick Johansson. Ja, Daniel Johansson försvann just det, också. Just det. Mm. Så det var väl ganska väntat att de skulle få det tufft, men... mm. Det är väl likadant där. Så länge småklubbarna överlever så är det bra. Ibland är man i division 5, ibland är man i division 6. Och det. Mm. Det är som det. Damerna har väl varit lite mer framgångsrika än om det har varit någon succé-säsong på det sättet. Men nej, de succé men en väldigt stabil säsong. Och ja, de är ju i stort sett klara. Vi kan nästan säga att de är klara för fortsatt spel i division 3. Ja, jag tittade på tabellen här förut och det känns ju som att det ska mycket till om de ska tappa. Ja, jag pratade lite med tränaren Jörgen Nilsson där. Och det sjätte laget är väl inte garanterade en plats. Utan jag tror det var 5 av 6 division 3, 6 och Fröding har ju ganska mycket poäng så att det känns väl klart. Och de kommer ju vinna fler matcher. De har gjort ändå en bra säsong. Ja, men vad händer? För jag tänker ändå om man fortsätter, de har ju sin bästa spelare. Kanske. Fröningen. Ja. Ilois Andersson. Det är möjligt. Bästa målskytt i alla fall. Det är svårt, vi har inte koll på alla spelare förstås. Men bästa målskytt är det. Nej, jag var lite imponerad där. Ja, varenda spelare kan. Nej, men målskytt är det. Ja. Det är skytteligan klart. Hur länge får de behålla henne tror du? Vimmerby måste väl vara där och rycka lite. Jo, men Vimmerby har väl varit där och ryckt. Mm. Men frågan är väl vad Louise själv vill. Det känns inte som att hon är jättesugen på att satsa. Hon har nöjt sig med att vara i Fröningen. Men det är möjligt. Det vore ju kul om hon testade lite högre upp det tycker jag. Ja, och vårt sista lokala lag spelar ju en reservserie och har gjort det bra. BK Boston. Mm. Klicksuccé får man ju säga. Ja, de är populära. De är populära. Det är klart det är många unga killar och de har mycket vänner och sådär. Men ja, de har väl gjort det bra. Jag tror själv att de trodde att de skulle vara i toppen och det är de ju. Mm. Vimmerby är svåra att ro på. Så att, ja, hoppas att de hänger i och överlever. För det kan ju vara killar som flyttar iväg och pluggar och så. Mm. Och så att de kan fylla på lite. Jag tycker det är en frisk fläkt. Mm. Det har varit lite kritik så där från kanske de här mindre orterna då, lagen som har lite svårt. Vad tycker du om det? Ska man få göra som man vill? Ska man få starta ett lag om man vill? Ja, det tycker jag att man ska få. Och frihet ska finnas. Vi ska väl inte ha någon diktatur. Nej. Men jag kan väl förstå vissa lag i kommunen att de tycker att det är dumt. Men samtidigt så... alltså, det var inte många spelare som de tog som var liksom tongivande i andra klubbar. Utan det var spelare som tränade någon gång ibland och kanske spelade i B-laget och hade tröttnat. Och nu, ja, en liten... fick en liten nytändning så det tycker jag blir kul. Mm. Och hoppas att de hänger kvar och, eller hänger i och spelar i en riktig... Division 6 nästan. Det kan bli, det blir många lokala lag i sexan. Mm, tycker jag var kul. Fröningen nog ska Djurstava kanske då förmodligen av Boston. Ja, absolut. Och som avslutning bara, vilken match får man inte missa den här helgen av de här lokala? Oj. Ja, det är väl ändå Södra vid Djurstava då kanske. Mm. Det är ändå ett derby som... kanske bara betyder något för det ena laget, men jag är ganska säker på att Djurstada vill göra livet surt för Swift. Mm. Så den skulle jag nog kolla eller rekommendera i sådana fall. Okay. Sen kan det alltid vara spännande på Gullemån. Just det, de spelar samtidigt kanske, eller? Mm. Eller Djurstada vid 13? Nej, det är samtidigt då. Samtidigt. Mm. Där ute kan det ju alltid hända grejer. Det kan hända grejer. Och sista chansen för dem på något sätt. Mm. Mm. Då tackar vi så mycket. Hoppas att ni har... tyckte om det jag har fått höra och se. Ja. Mm. Får vi se om vi återkommer. Ja, tack så mycket. Tack. Ha det bra.